Jag heter Nora och det här är min historia. Jag bor i en liten stad som heter Brighton Bay, nära New York City. Det är en lugn plats med fridfulla gator, små kaféer och ljudet av havet i närheten. Jag är 29 år gammal och arbetar som receptionist på ett litet hotell nära stranden. Mitt liv var enkelt. Vissa människor skulle kalla det tråkigt, men jag kände mig bekväm. Jag hade några nära vänner, en liten lägenhet och en daglig rutin som fick mig att känna mig trygg. Jag letade inte efter kärlek. Efter några smärtsamma relationer tidigare trodde jag att det var bättre att vara ensam. Men ibland för livet in någon i ditt liv när du inte är redo för det. Den personen var Michael. Michael kom till hotellet på en affärsresa. Han var annorlunda än de andra gästerna. Han var lugn, artig och såg lite trött ut. Han hade snälla ögon, ett mjukt leende och talade tyst. När jag hjälpte honom att checka in tackade han mig på ett varmt och personligt sätt. Jag märkte hur han såg på mig, inte på ett dåligt sätt, bara vänligt. Jag log tillbaka utan att tänka. Nästa morgon kom han till lobbyn och frågade om platser i stan. Jag berättade var man kunde få bra kaffe, vilken del av stranden som var lugn och var lokalborna gillade att äta skaldjur. Han lyssnade noga, verkligen lyssnade. Jag gillade det, för det gör de flesta inte. Han stannade i 2 veckor. Nästan varje kväll efter jobbet kom han till lobbyn och vi pratade. Ibland promenerade vi längs stranden. Andra gånger satt vi nära fyren. Vi pratade om livet, böcker, musik och drömmar. Han berättade om sitt stressiga jobb i staden. Jag berättade om mitt lugna liv vid havet. Med honom kände jag mig bekväm. Jag kände mig sedd. En kväll gick vi vid vattnet. Stjärnorna lyste klart och vinden var mjuk. Han såg på mig och sa, att vara med dig känns fridfullt. De orden stannade i mitt hjärta. Den natten insåg jag att jag började bli förälskad i honom. När hans 2 veckor var slut lämnade han Brighton Bay, men vi höll kontakten. Han skickade meddelanden till mig varje dag. Vi pratade i telefon varje kväll. Vi skrattade och delade små stunder. Jag saknade honom mer än jag hade förväntat mig. 1 månad senare kom han tillbaka. Den här gången hyrde han ett litet hus nära hamnen istället för att bo på hotellet. Han bjöd hem mig. Vi lagade mat tillsammans, lyssnade på musik och dansade i köket. Det kändes enkelt, som om vi hade känt varandra länge. Jag kände mig lycklig och tursam. Men en kväll förändrades allt. Vi satt i soffan och drack te. Han blev tyst och allvarlig. Han tog ett djupt andetag och sa: Daniela, jag behöver berätta något för dig. Mitt hjärta började slå snabbt. Jag är gift, sa han och tittade ner. Jag har 2 barn. Jag frös till. Jag kunde inte tala. Mina händer kändes kalla. Han sa att han aldrig hade planerat att detta skulle hända. Han sa att hans äktenskap var tomt, att de levde tillsammans utan kärlek. Han stannade bara för sina barn. Jag visste inte vad jag skulle säga. Mina tankar var förvirrade. Jag reste mig och gick ut. Luften var kall och jag kunde höra vågorna. Jag ville gråta.
Han följde efter mig och sa att han skulle förstå om jag aldrig ville se honom igen. Jag nickade och gick hem. Den natten kunde jag inte sova. Mitt huvud var fullt av frågor. Varför berättade han inte tidigare? Varför hände detta mig? Jag ville vara arg, men jag saknade honom. Jag mindes hans röst, hans vänlighet och hur trygg jag kände mig med honom. Nästa dag skickade han ett meddelande där han sa att han var ledsen och att han saknade mig. Jag svarade inte. I flera dagar kände jag mig vilse. Jag kunde inte fokusera på jobbet. Jag kollade hela tiden min telefon. Mitt hjärta och mitt förnuft kämpade mot varandra. Jag sa till mig själv att glömma honom, men jag visste inte hur. En vecka senare såg jag honom igen. Vi möttes nära stranden. Jag sa att jag var sårad och att jag inte gillade att bli ljugen för. Jag sa att jag kände mig vilse eftersom han hade dolt sanningen för mig. Han lyssnade och sa att han förstod. Han försökte inte försvara sig. Han sa bara, jag bryr mig om dig. Och jag stannade. Jag vet att det var fel. Jag vet att många människor skulle säga att jag gjorde ett dåligt val. Jag vet att jag blev den andra kvinnan. Men just då ville jag tro på honom. Jag ville tro att den här situationen bara var tillfällig. Jag hoppades att han en dag skulle lämna sin fru. Jag hoppades att han en dag skulle välja mig. Så vi fortsatte, tyst och i hemlighet. Han kom till Brighton Bay 1 eller 2 gånger i månaden. Han bodde i det lilla huset nära hamnen. Efter jobbet gick jag dit. Vi lagade mat tillsammans. Vi pratade i timmar. Ibland såg vi gamla filmer. Ibland satt vi bara i tystnad. Det kändes verkligt, men också skört, som något som kunde försvinna när som helst. Vi gick aldrig ut tillsammans. Vi höll aldrig hand offentligt. Det fanns inga foton, inga riktiga dejter, inga planer för framtiden. Bara små stunder inne i ett tyst hus. I de stunderna fick han mig att känna mig speciell. Han lyssnade när jag pratade. Han kom ihåg små saker jag hade berättat. Han hjälpte mig att laga mat, skämtade, tog med sig böcker jag nämnt en gång. Men djupt inom mig visste jag sanningen. Jag var inte hans förstahandsval. Jag var inte en del av hans verkliga liv. Jag var någon vid sidan av, någon enkel, utan ansvar. Och ändå gick jag inte. Varför? För att jag älskade hur han fick mig att känna. För att jag trodde på hans ord. Eller kanske för att jag var rädd för att vara ensam. De där tysta nätterna med honom gav mig något att hålla fast vid. Även om det gjorde ont, kändes det bättre än att inte ha någonting. Sakta började något förändras inom mig. Jag slutade le som jag brukade. Jag väntade alldeles för mycket på hans meddelanden. Jag planerade mitt liv runt hans besök. Jag sa nej till vänner. Jag stannade hemma och väntade alltid på att telefonen skulle ringa. Min värld blev mindre. Det var bara han och tystnaden. Ibland stod jag på stranden och frågade mig själv: är det här kärlek eller är jag bara vilse? Sedan sa jag till mig själv: vänta. Kanske en dag blir det annorlunda, men frågorna slutade inte. De blev högre. Veckor gick och jag stannade i den där tysta världen och väntade på Mikael.
Jag älskade honom fortfarande, men jag kände att något förändrades i mitt hjärta. Jag kände mig trött, inte bara i kroppen utan djupt inuti. Jag väntade alltid. Väntade på ett meddelande. Väntade på ett besök. Väntade på kärlek som bara var min under några timmar åt gången. Ibland stannade han över en helg. Vi lagade mat, pratade och höll om varandra i det lilla huset nära hamnen. Men när han åkte kändes huset tomt och kallt. Jag såg mig omkring och såg bara mina saker. Han lämnade aldrig något efter sig, inga kläder, inga foton, inga tecken på att han någonsin hade varit där. Det kändes som om han levde 2 liv och i ett av dem fanns jag inte. Jag försökte intala mig själv att kärlek behöver tid. Jag trodde att han brydde sig om mig. Kanske gjorde han det. Men ändå gick han alltid tillbaka till sin fru, till sina barn, till ett liv där jag inte hade någon plats. Och jag började fråga mig själv, varför tillåter jag detta? En kväll efter att han hade åkt satt jag vid fönstret och såg på regnet. Jag frågade mig själv, vad håller jag på med i mitt liv? Jag älskade någon som inte kunde ge mig hela sitt hjärta. Jag var alltid nummer 2. Jag hade drömmar också. Ett hem, ett barn. En man som skulle välja mig varje dag. Istället hade jag tysta rum och ensamma nätter. Jag började känna att jag förtjänade mer. Men jag var rädd. Jag ville inte förlora honom. Jag ville inte känna mig ensam. En del av mig hoppades fortfarande att han skulle förändras. Att han en dag skulle komma till mig och säga, jag har lämnat, jag är här nu, bara för dig. Men den dagen kom aldrig. Jag pratade med min vän Nena. Hon var den enda som visste allt. Jag berättade för henne hur trött, ledsen och förvirrad jag kände mig. Hon såg på mig och sa, du förtjänar att vara först. Du förtjänar någon som är stolt över att älska dig. Någon som går med dig i dagsljus. Inte någon som gömmer sig med dig i mörkret. Hennes ord stannade i mitt hjärta. Jag började se hur mycket jag hade förändrats. Jag skrattade inte som förut. Jag gick inte ut. Jag kollade min telefon hela tiden. Jag slutade göra de saker jag älskade. Läsa vid havet, promenera i parken, äta middag med vänner. Min värld hade blivit väldigt liten och jag insåg att det var jag som hade låtit det hända. En kväll kom Michael på besök igen. Han log, tog med blommor och kysste mig på pannan. Han låtsades som om allt var som vanligt, men jag var tyst. Vad är det som är fel? Frågade han. Jag vet inte om jag kan fortsätta så här, sa jag. Han såg förvånad ut. Varför nu? För att jag känner att jag inte lever mitt eget liv, sa jag. Jag lever i din skugga. Jag väntar på dina besök, dina samtal, dina ord. Jag väntar hela tiden. Jag vill ha mer. Jag behöver mer. Han satte sig ner och var tyst en stund. Sedan sa han, jag älskar dig, Daniela. Det vet du, tillade han. Varför väljer du mig då inte? Frågade jag. Han såg bort. Det är inte så enkelt. Jag har barn. Jag har en familj. Och vad är jag? Frågade jag tyst. Bara en hemlighet? Han svarade inte. Den natten grät jag igen. Inte för att han var elak, det var han inte. Jag grät för att jag äntligen förstod sanningen. Han skulle aldrig lämna. Inte för mig. Inte för någon.
Efter att han hade gått skickade jag inga meddelanden. Jag ringde inte. Jag behövde tid att tänka. Varje morgon före jobbet promenerade jag längs stranden. Jag lät vinden röra vid mitt ansikte. Jag såg vågorna och tänkte på mitt liv. Vad ville jag egentligen? Vad gjorde mig lycklig? Sakta mindes jag den person jag brukade vara. Flickan som älskade långa promenader, kaffe med vänner och böcker vid elden. Jag saknade henne. Jag tänkte också på kärlek. Vad betyder riktig kärlek? Inte bara blommor och kyssar, utan någon som står vid din sida öppet. Någon som inte är rädd för att säga "du är min". Det hade jag inte med, Michael. Jag började skriva i en anteckningsbok varje kväll. Bara mina tankar och känslor. Att skriva hjälpte mig att förstå mig själv. Varje sida fick mig att känna mig lite starkare. Michael fortsatte att skicka meddelanden. Jag saknar dig. Jag tänker på dig. Kan jag få träffa dig? Jag svarade inte än. Jag behövde utrymme. En vecka senare stod han vid min dörr. Jag blev överraskad, men jag släppte in honom. Jag behövde se dig, sa han. Du har varit så tyst. Jag har tänkt, sa jag. På oss? Frågade han. Ja, sa jag. På allt. Vi pratade länge. Jag berättade hur trött jag var på att vänta, hur smärtsamt det kändes att alltid vara nummer 2, hur jag hade tappat bort mig själv. Jag kan inte leva så här längre, sa jag. Jag älskar dig. Kanske kommer jag alltid att göra det, men jag behöver ett verkligt liv. Jag behöver någon som kan ge mig hela sitt hjärta, inte bara en del av det. Han såg ledsen ut. Jag kan inte lämna dem, Daniela. Jag har tänkt på det, men jag kan inte göra så mot mina barn. Jag nickade. Jag förstod. Men jag förstod också något annat. Detta var slutet. Jag hoppas att du finner frid, sa jag. Jag hoppas att vi båda gör det. Han reste sig och kramade mig. Förlåt, viskade han. Sedan gick han. Det var sista gången jag såg honom. Den natten grät jag igen. Men det kändes annorlunda. Smärtan var stark, men den kändes ren, som att andas ut efter att ha hållit andan för länge. Nästa morgon gick jag ner till havet. Jag stod där länge och såg på vågorna. Himlen var klar, vinden var mild. För första gången på flera månader kände jag mig lugn. Jag visste att läkningen skulle ta tid, men jag visste också att jag hade tagit det första steget. För första gången på länge väntade jag inte på ett meddelande. Jag kollade inte min telefon. Jag stod bara där med mig själv. Och för nu var det tillräckligt. Månader gick efter att jag hade sagt farväl till Michael. I början kändes dagarna långa och tunga. Jag saknade honom. Jag saknade hans leende, sättet han höll om mig och de små stunderna vi delade. Vissa morgnar ville jag ringa honom. Vissa nätter grät jag tyst i sängen, höll om min kudde och mindes hans röst. Men lite i taget började saker förändras. Jag började tillbringa tid med mina vänner igen. Nena bjöd mig på kaffe varje helg. Vi pratade och skrattade. Ibland satt vi tysta, bara njöt av att vara tillsammans. Det kändes bra att vara med människor som älskade mig utan hemligheter eller lögner. Jag återvände också till sånt jag en gång älskade. Jag började läsa igen, mjuka, enkla berättelser om hopp och kärlek.
Varje kväll promenerade jag längs stranden och såg solnedgången. Jag lyssnade på vågorna. Havet lugnade mig alltid. Det påminde mig om att livet fortsätter framåt. Jag började också arbeta med mig själv. Jag gick med i en liten skrivkurs på Medborgarhuset. Det var inget stort. Jag berättade det inte för många. Jag ville bara prova någonting för min egen skull. Varje vecka skrev jag några sidor om mina tankar och drömmar. Skrivandet hjälpte mig att läka. En kväll efter kursen var jag på väg hem och stannade vid en liten bokhandel runt hörnet. Jag hade inte varit där på länge. Inne i butiken såg jag en man som tittade på reseböcker. Han log mot mig och jag log tillbaka. Han såg bekant ut, men jag kunde inte komma ihåg varifrån. Han gick fram till mig och sa: "Hej, du går i skrivkursen, eller hur?" Jag nickade. "Ja, jag har just börjat. Jag heter David", sa han. Vi pratade några minuter om kursen, böcker och det kalla vädret. Det var enkelt, men hans röst fick mig att känna mig bekväm. Och nästa vecka så satte han sig nära mig på kursen. Efter lektionen gick vi tillsammans till kaféet tvärs över gatan. Vi pratade om små saker, familj, arbete, favoritmat. Han var vänlig. Han lyssnade. När jag pratade såg han på mig. Jag kände mig inte nervös. Jag kände mig lugn. Vi började träffas oftare efter kursen. Ibland för kaffe, ibland bara för en kort promenad. Han pressade mig aldrig. Han frågade inte om mitt förflutna. Han var tålmodig. En kväll satt vi på en träbänk nära stranden. Himlen var orange och luften sval. "Kan jag berätta något?" frågade jag. "Självklart", sa han. Jag berättade för honom om mitt tidigare förhållande. Jag berättade att jag älskade en man som var gift. Jag berättade att jag väntade länge och alltid var nummer 2. Jag sa att jag inte ville ha den sortens kärlek igen. Han var tyst en stund. Sedan sa han: "Tack för att du berättade. Du är modig. Och du förtjänar bättre." Den kvällen gick jag hem med en varm känsla inom mig. Inte för att jag höll på att bli förälskad, utan för att jag kände mig förstådd. Veckor blev till månader. David och jag tillbringade mer tid tillsammans. Vi promenerade, såg på filmer och pratade om våra drömmar. Han stressade mig aldrig. Han bad aldrig om mer än jag kunde ge. Jag började le igen. Jag skrattade utan smärta. Jag kände mig fri. En dag tittade jag mig i spegeln och såg någon jag inte hade sett på länge. Mig själv. Inte kvinnan som väntade på meddelanden. Inte flickan som grät ensam om nätterna. Utan Daniela, stark, mild och levande. David blev en del av mitt liv långsamt, som solen som går upp efter en lång natt. Han försökte inte laga mig, han gick bara vid min sida. På sitt stillsamma sätt visade han mig hur verklig kärlek ser ut. En kväll satt vi i parken och såg barn leka. "Vill du någon gång ha en familj?" frågade jag. "Ja", sa han. "En dag med rätt person." Jag log. Jag också. Vi behövde inte säga mer. Då förstod jag att kärlek inte behöver göra ont. Den behöver inte vara hemlig. Kärlek ska kännas trygg. Den ska kännas som att komma hem. När jag ser tillbaka ångrar jag inte mitt förflutna. Det lärde mig viktiga läxor.
Jag lärde mig att kärlek utan respekt inte är nog. Att vänta på någon som inte kan välja dig leder bara till smärta. Och verklig frid kommer inifrån. Nu har jag frid. Jag har hopp. Jag har kärlek. Inte från någon som gömmer mig, utan från någon som går vid min sida. Om någon frågade mig idag, var det värt det? Skulle jag säga ja, för genom smärtan fann jag mig själv, och genom att finna mig själv öppnade jag dörren till en bättre kärlek, en som jag verkligen förtjänar.